Hej allihopa och välkomna till en ny tips och tricks-video som ni säkert ser i beskrivningen eller på namnet på videon så ska jag visa er hur man laddar ner custom content, alltså mods och sånt där. Och jag har gått in på thesimsresource.com som är den sida jag tycker är bäst när det gäller att ladda ner. Tyvärr så brukar den här sidan vara väldigt seg för mig när jag går in på den, så vi får väl se hur det går när jag ska göra den här videon. Jag har i alla fall gått in på första sidan på hår. För ja, ni kommer säkert förstå hur man går in. Man kan ju gå in och välja liksom vilket spel man vill ha här och ja, om man vill ha hår eller smink eller kläder eller objektiv kanske heter och sånt där. Men ja, när jag har hittat någonting som jag vill ha i mitt spel, vi ska bara se. Gud, alltså det finns så himla mycket fint. Man vill ju typ ladda ner allting. Men ja, jag brukar inte ladda ner jättemycket. Men jag tyckte det här håret var sjukt fint. Stilen på det tror jag också kommer passa. Det ser mer realistiskt ut än vad Sims 4-stilen gör. Men jag tror ändå att det kan fungerar ganska bra. Jag ska bara ta bort adblock. Eller det kanske... Jag vet, alltså tar jag bort adblock då blir den här sidan mycket segare. Jag vill ju ha det på för jag vet att de får in pengar och sånt på det, men jag kan ju typ inte använda den alls, så därför brukar jag stänga ner. Så jag tyvärr, jag vet inte, jag ska verkligen försöka hitta vad som är felet med att jag typ inte kan använda den här sidan. För jag vill verkligen kunna gå in och jag vill ha av adblock så att de kan få in lite pengar. Så därför kommer jag nu få vänta så länge för att jag har adblock på. Men jag kommer tillbaka när den har räknat ner. Så där, nu har min laddat ner och det kan man ju se att det kommer upp en sån här. Det beror på vad ni har för webbläsare, hur det kommer upp. Men för mig ser det ut så här när jag har laddat ner. Och vi ska se, då går man bara in i utforskaren på datorn, kan inte prata, förlåt. Och så ska man hitta en fil där det står hämtade filer, då klickar man in sig där. Och ja, man kan ju kolla på namnet, vad det stod på det man laddade ner och då ser jag att den finns här. Då ska jag bara öppna en till utforskare för att göra det så enkelt som möjligt. Jag ska förminska den lite. Och då går man in på, det kan vara lite olika, men man ska gå in i sin Sims 4-spelfil och för mig så hittar jag den på dokument, Electronic Arts, Sims 4 och så finns det en fil här, mods. Då går man in på den och här kan ni se, här är de andra moddarna. Ja, jag har laddat ner och det är bara lite andra hår. Och då tar jag den här modfilen och så flyttar jag in den i den här modfilen här. Och när jag gjort det, då ska jag bara öppna mitt Sims 4-spel. Nu har jag kommit in på mitt spel och för mig dyker det alltid upp en sån här lista där alla mina moddar står. Och här kan jag ju se då att jag har det som jag nyss laddade ner eftersom jag kommer ihåg vad det heter. Och ja, här står det, man kan klicka i så att det inte visar och man kan klicka i så det visar. Om inte den dyker upp, då kan man nog gå in på inställningarna. Vi ska se. Och spelalternativ. Jag tror det ligger på övrigt. Om moddarna inte dyker upp i spelet, då kan det vara så att man har klickat av den här. Ja. Och om man klickar ur den så här, då kommer man inte kunna visa någon mod. Då kommer inte moddarna synas som man har laddat ner. Så då får man helt enkelt klicka i den där. Och nu ska vi bara gå och kolla. Så jag trycker på skapa ett nytt hushåll så ska vi se om mitt hår finns här. Och det var ju ett tjejhår. Då går vi in på hår här och så ska vi se var det kan ligga någonstans. Jag tror att det är ett långt hår. Ja, här har vi håret. Och jag tycker att det var så himla fint där håret. Jag kommer nog använda det här en hel del. Och har ni svårt att hitta det så ska man ju kunna klicka i här eget innehåll. Och då kommer alla modsen upp som man har. Och det gör det enklare att hitta det man vill hitta helt enkelt.
Men det var allting för den här videon. Om ni har några frågor och om ni inte får det att fungera eller någonting, då är det bara att ni kommenterar det så ska jag försöka hjälpa er så gott jag kan. Men jag hoppas ni tyckte om den här tips- och tricks-videon, så ses vi snart igen. Hej då!